Nu äntligen har kulturminister Jeanette Gustavsdotter erkänt att det finns en svensk kultur. Efter många omgångar av debatt, efter fråga på fråga där hon gjort allt för att undvika att ge ett tydligt svar så har vi nu äntligen fått ett svar av kulturministern. Så vad säger hon, då? Ja, i en debatt i riksdagen gav ministern konkreta exempel på vad hon anser är svensk kultur. Så här sa hon. Andra typiska svenska företeelser är dalahästen, röda stugor med vita knutar, knäckebröd, demokrati, den sociala välfärden, allemansrätten, fika, kebabpizzan, slatan och Melodifestivalen. Och Jag hoppas att jag på detta sätt har kunnat klargöra för Tobias Andersson vad som är kultur i Sverige. Kultur i Sverige är alltså kebabpizza och fika. Det är allt ifrån svenska författare till somaliska sångerskor och arabiska skådespelare. Problemet med hennes svar här är att hon totalt missar poängen. Som vanligt. Den här debatten handlar inte om ytliga och harmlösa uttryck för mångkultur som ingen bryr sig om. Ingen bryr sig om kebabpizza eller en enskild arabisk kändis. Kulturministern gör det här väldigt lätt för sig. Det är nog väldigt få som känner sig hotade av en kebabpizza. Så hon plockar ur de här harmlösa exemplen som kommer utifrån och lämnar dåliga saker där hem. Hon vill slå fast att Sverige är mångkulturellt och att det är någonting som ska ses som fint. Som bara består av kebabpizza, tack och kärlek till alla. Men hon pratar inte om de riktiga problemen som mångkultur för med sig. Som till exempel hederskultur, kvinnosyn, klankultur. Det är lättare förstås att trivialisera frågan och istället peka finger åt konservativa kritiker och insinuerar att de är intoleranta och överkänsliga som vill förklara krig mot den harmlösa kebabpizzan. Samtidigt målar hon upp en bild av att sosa, ja, men det är de som står på rätt sida av historien. Det är sossarna som är öppna och fria och demokratiska och toleranta. Bra försök där, Gustavsdotter. Kulturministern utgår ifrån mångkultur för att beskriva vad som är svenskt. Vilket förstås inte är en ny analys från Socialdemokraternas håll. Detta har Socialdemokraterna lagt grunden för i många år. Titta på det här klippet från en konferens anordnad av regeringen år 2015 där historikern Ingrid Lomfors hävdar att svensk kultur finns inte. Vi som sitter här idag, vi är genom våra personliga berättelser eller de organisationer som vi representerar en konsekvens av den kulturhistoria, det sätt att leva, som invandringen till Sverige har burit med sig. Föreställningen om att det skulle finnas en enhetlig inhemsk kultur som går tillbaka till urminnes tider den bygger inte på fakta. Vi har alltid stått under influenser utifrån. Det här har alltså varit en del av Socialdemokraternas propaganda i årtionden. Det har varit deras sätt att försöka rättfärdiga en massinvandring till Sverige, bland annat. Men här är ett litet tankeexperiment för er här. Tror ni att någon hade vågat ställa sig upp på en scen för att sedan hävda framför en publik att det inte finns en arabisk kultur? En somalisk kultur? En afghansk kultur? Nej, det tror inte jag. För det är bara när det är svensk kultur det handlar om som det helt plötsligt är acceptabelt att uttrycka sig på det här sättet. Då ses det som modernt och tolerant och snällt. Alltså vi måste gå bort från den här attityden omedelbart att förneka att svensk kultur existerar är inte snällt och gulligt och fint. Man kan tycka att den här diskussionen om vad som är svensk kultur och inte är tramsigt och banalt. Men kulturministerns svar på frågan visar faktiskt på ett större problem. Det visar att regeringen och vänstern är oförmögna att kritisera andra kulturer. Det visar att de vägrar erkänna att det finns en svensk kultur. Och anledningen till att det är så viktigt att prata om svensk kultur är att vi som samhälle måste kunna dra ett streck i sanden. Vi måste kunna avgöra vad vi accepterar för beteende och vad vi absolut inte kommer att acceptera. Vi måste kunna ha våra egna krav baserat på våra värderingar. Men om man sedan bara vill relativisera och trivialisera den här frågan till kebab, pizza och fredagsmys, då missar man poängen. Och om man dessutom pratar om att all kultur är svensk kultur för den utövas på svensk mark, då står man inte upp för svenska värderingar. Och då markerar man heller inte emot dåliga värderingar som kommer utifrån. Så, Jeanette Gustafsdotter. Sluta tramsa och slingra dig när du får frågan om det finns en svensk kultur. Svara bara ja. Och våga stå upp för de värderingar som Sverige har byggt.